matta ner ännu mer. Jag har börjat här lite grann. Ska slipa där det är rost och försöka kanske spackla lite ojämnheter. Få bort det värsta så att säga. Och så är tanken nu att jag ska kunna lacka motorrummet här. Maskera och lacka. Kanske ner där till styrväxeln, styrkuckstången där någonstans. Och skärma av här och ha mig. Så det kommer att bli mycket maskerande. Vi får se hur pass mycket pensel det blir och hur mycket spruta. Men jag tänkte jag skulle försöka spruta lite grann. Så det blir blankt och grant här, åtminstone det man ser mest av. Så, men nu är klockan 8:30. Så nu är det dags att gå in. Då får vi fortsätta med imorgon. Avgränsa vad jag ska spruta och vad jag ska måla för hand. Hur det nu ska gå till här bland alla grejer. Men jag ska plocka av lite mer, tömma lite mer här så här blir så tomt som möjligt. Precis börjat här plocka av lite och här var ju lite skitigt. Så den har nog varit lite tallebär där den har bott. Så nu ska vi rengöra. Ska vi se om vi kan få av det här fläktpaketet. Det behöver ju slipas och målas upp såklart. Men ja, jag har skadat benet i knät så jag får se om jag klarar att komma in där och greja med det. Det ska nog bli bra. Då så, det var ju ganska enkelt. Den sitter med tre muttrar på insidan i ventilationsspridaren eller vad den kallas. Så det var ganska simpelt att få bort den. Nu ska vi se här om vi kan släppa lite på. Jag misstänker att den här lilla säkringslådan också sitter skruvad här. Just det. Ska vi lossa den också? Kan vi se allting sen kunna hängas upp och så att man kommer åt bakom. Spännande. Steg för steg. Nu har jag börjat att närma mig där faktiskt allting är losstaget som ska tas loss. Och man kan väl säga att torkarmotorn där borta ska bort. Och ja, sen så tror jag nog att det är en liten vajer till choken som ska plockas ut. Jag vet inte fasen om den ska ju inte vara där egentligen. Det får jag nog titta över. Det verkar vara lite himpa-jimpa lösning där. Så nu ska allt fästas upp som ska fästas upp. Och sen kan jag börja slipa på riktigt. Här är lite stenhårda gummibussningar som jag ska försöka pilla väck. Och sen slipa upp där så det blir rent och snyggt. Och sen så kan jag börja grunda. Ja, här är ju lite jobbigt här. Det får nog bli lite så gott det kan bli när man nu gör det med grejerna på plats här. Annars fick man ju plockat ut allting. Där inne är lite, där är lite smutsigt och lite rostigt. Så det får jag försöka behandla så gott jag kan. Men det börjar närma sig med det här projektet motorrum. Rätt mycket jobb faktiskt från, man stänger huven och sen låtsas som man att det ser fint ut där inne. Men det blir nog bra när det blir klart. Här ska riktas lite plåtar och sånt här också. Man hade ju gjort ett rätt trist jobb här med batteriet och böjt och haft sig. Så jag har försökt att fixa till det så gott jag kunde. Det ska se något sån här snyggt ut och så sätter man en sån där skyddslist eller vad man kallar det. Som man kränger på kanten där så blir det nog bra. Ja, en liten bit i taget. Ju äldre man blir ju mer ljus tycker jag man kräver. Och här vid arbetsbänken har jag satt upp sån här lysrör från Biltema som är LED-lysrör tror jag. Och blivit rätt så förtjust i det här ljuset. Här inne har jag vanliga lysrör. Och jag tycker ändå det här är rätt bra ljus inne. Man ser bra och så. Men när man har hållit på en stund så tycker man
kunde varit lite bättre. Så jag har faktiskt skaffat någonting från Nordlumen. Jag har skaffat såna här, vad blir det? Hexagon. Ja. Och jag har skaffat en här borta, en sån här 5-grupp här borta också. Jag ska tända den så kan ni få se. Jag har monterat det så att man tänder det separat. Jag kan säga att det blev en jäkla skillnad. Speciellt när man har haft igång en stund och sen står man här och kikar lite och tycker liksom. Fast jag ser hur bra som helst. Väldigt jämnt fint ljus och då helt plötsligt upplevs det här lysrörsljuset ganska gult. Det är klart de här plasten som sitter för armaturerna har ju blivit lite gula med åren så. Men det här ska bli intressant att jobba lite med detta. Rätt fräckt också, rent visuellt. Så ger det rätt så fräckt utseende. Då kan man väl säga som så att här under tältet så pågår det lite uppvärmning. Och jag har målat med en rostskyddsfärg här i botten. Och sen så ska jag köra en grundfärg på det och sen efter det så kommer det då topplack. Men det blir ett annat avsnitt. Ja. Jag har ju tjuvjobbat lite här och glömmer ibland att det här är en YouTube-kanal. Så jag har målat lite här med en rostskyddsfärg, den här bruna färgen. Som ska klara lite bättre att måla på rost. Ja, jag ska slipa det lite grann för hand. Slipa ner det och matta ner den rätt så blank yta. Så den ska mattas ner. Jag har också tagit lite glasfiberspackel här på bucklorna. Och provslipat lite här med maskinen. Och då kom jag på att det ska ju ni vara med på. Så jag har kopplat upp den här till min Kärcher dammsugare som jag fick av mina barn i födelsedagspresent. Som jag är väldigt glad för. Så nu kör jag lite här. Det är ju väldigt skönt att ha dammsugaren kopplad så att den stänger av sig så fort man inte kör med maskinen. Och startar så fort man startar maskinen. Så det är praktiskt som tusan. Ja, det är inte helt lätt att komma åt här med den här så jag kommer få ta lite för hand. Men och det kommer inte att bli perfekt heller, men det kanske blir lite bättre. Ja, jag kanske undrade vad jag körde med för papper. Jag kör med ett 180 papper här i början. Så för det var
var lite grovt, men det tar lite grann. Nu ska jag gå och blanda till lite spackel. Då har jag kasat på lite av det här finspacklet jag har köpt. Men jag tror faktiskt att det får nog allt härda lite till innan jag kan göra någonting med det. Jag ska faktiskt passa på att skära lite med en kniv innan det blir allt för hårt. Och så får vi väl slipa lite på det. Kanske göra det imorgon istället. Så jag kan ju visa lite här i motorrummet. Så ni ser hur det ser ut. Så att så här är det just nu. Och jag ska försöka rikta upp de här kanterna något mer. Jag har använt min Venteros mothåll och en sån här hammare och en sån här plåttång. Och så har jag försökt rikta. Det var såg väldigt trist ut. Såna här kraftiga veck och så. Så jag ska försöka knacka till det också så att det blir så jämnt som möjligt. Och sen ska hela detta rummet maskeras. Hur nu det ska gå till. Och sen ska det grundas och lackas i savannbrun. Så det blir en spännande övning. Men det är ett projekt som tar lite tid, så det bit by bit. Idag så tänkte jag att vi skulle ta och slipa till det sista här så att jag kan faktiskt börja maskera och få grundat det här lite trista projektet. Jag har legat sjuk nu sedan lilljulafton och inte kunnat vara här ute. Så det har varit lite halvtradigt. Och nu vill jag komma vidare. Men det får ta sin tid. Jag ska se om inte jag kan slipa till här lite. Been chasing shadows down this open road, left my past in the rearview, heavy load. Nu när jag ska slipa här i botten så har jag köpt mig några sådana här små slipblock. Vattenslipblock skulle man väl kunna kalla dem. Ska vi se här om jag kan matta ner här lite grann. Bara så lite försiktigt. Så lite. Lite matt yta. Det var det här med månaden. Så det blir. Så. Lite matt här. Så bra fäste. Det fattar sig som att inte tar för mycket.
Ja. God morgon och välkommen till min lilla kanal. Jag kanske inte presenterat mig för just dig och Rickard heter jag och kallar mig Rille när jag är här. Idag har jag kommit så långt att jag ska faktiskt ta och börja maskera det här motrummet nu. Jag är faktiskt väldigt trött på att greja med alla dessa jävla små detaljer här som kräver uppmärksamhet. Men nu har jag kommit så långt så att jag kan maskera och kan köra en första grundning. Och sen är det säkert en rejäl omgång till med både spackling och allt vad det är. Så ja, ni får hänga med så får vi se hur det går. Jag fick lära mig av en kompis som heter Anders, som alla mina kompisar gör, att det där med aluminiumfolie, det är någonting som är jävligt bra när man ska maskera och det är jobbigt att komma åt. Man kan liksom snurra runt och krama till och så blir det där. Så med några tejpbitar så sitter det där. Så det kommer jag använda här, men först ska jag ta alla såna här, vad ska jag säga, ytor som är nära plåt och så som jag inte har kunnat ta loss. Någon gummigenomförning, kabeländar och så här. Så jag tänker att ni kan vara med en liten stund här. Ja, då kan man väl säga äntligen. Nu tror jag packat in allting här och blåst rent och slipat det sista och försökt på alla sätt och vis. Så nu är det faktiskt grundning som är nästa steg. Och vi får väl se hur det kan gå med det. Jag har ju då planerat att det är ju vinter och lite kyligt, men jag har planerat att värma upp bilen så plåten är varm och sen så rulla ut bilen, upp med porten, ut med bilen, på med lacken, in med bilen igen och så får den här inne. Ja, jag vet inte, det är ju inte optimalt, men just nu har jag inget alternativ. Att stå här inne och lacka kommer ju inte på frågan. Då så, idag kommer dagen som jag har väntat på ett rätt bra tag. Det vill säga, det är dags att lacka, grundlacka. Jag har valt Temadur och det köper jag på färgprodukter inne i Malmö. Väldigt trevliga, bra rådgivning. Även för en sån hemmapulare som jag. Temadur 20. En 2-komponents grundlack som har ett bra rostskydd. Tydligen ska det vara riktigt bra. Och det ska då blandas i det som heter 551. Och då har jag de här speciella glasen. Jag vet inte om det syns, men det står då 51 där. Och då börjar man att fylla upp till exempel till den nivån. Och sen så höjer man till nästa nivå när man ska fylla på med härdare. Och sen kan man då fylla på med tinner efteråt och blanda upp det. Jag har även sådana här stickor som jag använt tidigare. Men det var då såklart 3-1 och en sticka från Standox som var 2-1. Och det är ju då lite smidigt, för de kan man ju använda i vilken jävla burk som helst och bara hålla i så här. Och sen torka av, slänga burken. Här blir man ju liksom av med nivåregleringen. Och sen har jag då en tinner som är lämplig för Temadur. Idag har jag laddat upp med
laddat upp med 2 värmare. Och jag har bra temperatur här på plåten. Det är riktigt varmt och gott inne. Så tanken är då nu att det sista jag gör, upp med porten, ut med bilen, av med duken. Och sen så rulla in bilen igen. Ja, nu får vi hålla tummarna att det här funkar. Det blir kanske bara skit och alltihopa. Men det får vi inte hoppas. Jag känner ju rätt så snabbt om det inte funkar som det är tänkt. Ja, nog om det. Nu kör vi.